här kommer vara omöjligt, hörni. Kolla här. Åh, det där ansiktet. Hur kan vi skrämma mig? Välkommen till en video då jag med Rockström ska köra lite mer Granny Chapter 2. Men okej, innan jag startar den här videon vill jag såklart ge en shoutout till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen den senaste videon är Martin Rockström är bäst, DZB78, Maja Kettinen, Knut Gustafsson och Aqua Gaming. Tack så otroligt mycket för att ni har blivit medlemmar på min kanal. Det stöttar mig verkligen så otroligt sjukt mycket med att fortsätta med YouTube. Och jag prenumererar såklart på alla som är medlemmar på min kanal. Och länkarna till mina nya medlemmars kanaler, de finns i beskrivningen. Och om ni också skulle kunna prenumerera på mina nya medlemmar hade det varit så otroligt snällt av er. Ni behöver såklart inte prenumerera på dem, men det är ju helt gratis och det tar bara några sekunder och det hade gjort dem så otroligt glada. Och så kan ni såklart ångra er i framtiden. Men okej, hörni, tillbaka till videon. Men okej, nu tror det eller ej, men nu har det faktiskt varit ett år sedan det här spelet släpptes. Jag vet, alltså det är helt sjukt. Sen 11 september 2019 så laddade jag upp min första Granny Chapter 2-video. Och alltså att det redan har varit ett år sedan, det är sinnessjukt. Och på grund av att det här spelet nu har ett ettårsjubileum så vill jag verkligen göra någonting speciellt för den här episoden. Och den speciella saken är... Den kommer. Ja. Jag kommer köra på Extreme. Precis, och i den här episoden så kommer vi helt enkelt köra i Extreme. Vi har redan gjort 10 episoder av det här spelet, men vi har inte kört i Extreme än, så jag känner att det börjar vara dags för det här. Men hörni, när vi först spelade det här spelet, då var jag så ung och osäker, men kolla på mig nu. Jag har lite längre hår, det är egentligen allt som är annorlunda. Men okej, jag har inte så mycket mer att säga. Jag tycker att vi hoppar in i Granny Chapter 2. Men okej, sen är vi tillbaka i Granny Chapter 2. Och här har vi de här jäklarna igen, hörni. Varken Granny eller Grandpa har inte tvättat sina kläder. Alltså, what a freak. Men okej, hörni, då tycker jag det är dags att trycka på play. Och här har vi den här freaking menyn. Och på vänster sidan har vi svårighetsgraderna, hörni. Och för första gången i hela våra liv så ska vi trycka på Extreme. Nu händer det. Så helt enkelt i Extreme så är Granny och Grandpa snabbare än mig. Tycker jag inte om överhuvudtaget. Och det finns två extra lås på ytterdörren. Helt onödigt. Och så är darker mode automatiskt på. Inget av det där tycker jag om överhuvudtaget. Men jag tror faktiskt att vi skippar Nightmare, för jag tror att det här kommer bli nog av en resa ändå. Och så kör vi igång med den här skiten igen. Dag nummer ett, hörni. Nu händer det. Vi vaknar upp här i form av säng. Och man märker direkt att det är mörkare läget. Kan inte se ett freaking skit. Okej, då ställer vi oss upp här, hörni. Så kommer jag höja volymen här. Sådär. Och så går vi väl utifrån det här rummet, hörni. Nu är det väldigt viktigt att vi inte gör något ljud, för då är vi nog ganska döda direkt, hörni. Så då börjar vi röra oss runt här. Fy fasen vad mörkt det är inne. Och så har vi såklart ingenting där. Perfekt start. Rör vi oss runt 180 grader här. Nu har jag fått steg. Okej. Pika runt. Hur? Han kommer. Måste se han. Där han. Okej. Han sprang lite för fort in i det här freaking rummet. Nej, kolla bort. Vad kommer han säga nu? Okej, och då går han härifrån, hörni. Så tycker jag att vi ställer oss upp. Och så snikar vi. Så kolla. Varför har jag någon springa? Kolla runt hörnet. Och jag kan inte se någon. Okej. Men innan vi gör någonting, hörni, så kommer jag gå in här. Så ska vi se om det är någonting här. Är det inte. Men då kommer jag gå ner här till båten under, för här nere kan det faktiskt ligga grejer, och det är alltid värt att checka den medan vi väl kan. Och här nere så... Där har vi det där måset igen. Här nere så har vi ingenting. Så det finns alltså ingenting här vid nedervåningarna. Då betyder det att allting är vid de två övervåningarna, vilket alltid är bra att veta. Vi hade ju ingenting där, nej. Då tycker jag att vi försöker det här återigen. Att gå upp här och kolla över hörnet. Åh, det där ansiktet skrämde mig. Ska gå över här. What? Vad är det här? Vi kan inte göra något med det. Är det avblockerat där? Du skojar med mig. Det här kommer vara omöjligt, hörni. Kolla här. Åh, det där ansiktet. Hur kan vi skriva? Jag har ingenting att säga. Och den där skiten small hårdare än när Granny slog mig med baseballträd i huvudet. Okej, då har vi fått det bekräftat, hörni. Hon är otroligt snabb och vi kan inte springa ifrån henne. Och så är det så jäkla svårt med mörkare läget med, för jag kunde inte se henne och helt plötsligt så bara... Herre min gud, okej. Då kollar vi upp här. Och nu har jag fotsteg här borta. Jag tror att jag avvaktar ett litet tag. Jag fick det jag hör.
Nej, nej tack. Nej, gå ner här, gå ner här. Vad är det jag har för ljud? Jag har ingen aning. Jag kommer i alla fall gå runt här. Checka i skåpet. Gjorde vi där tidigare? Jag minns inte. Okej, vi har ingenting där. Vi har ingenting i det första rummet. Då vet vi det. Okej, då behöver vi helt enkelt röra oss upp till övervåningen. Det börjar vara dags för oss att gå upp till övervåningen helt enkelt. Då vet vi att Grandpa är där uppe just nu och spelar radio. Nu kommer han. Nu kommer Grandpa. Nu kommer Grandpa. Kom igen. Kom igen. Paj. Paj med bygget. Oh my god. Snälla. Hur lyckades vi överleva det där? Och så skrattar de åt det. Det är inte roligt. Okej, jag tror att båda fotstegen kommer här uppifrån. Så vi borde vara säkra. Oh, där är han. Jag ser nyckeln. Snälla bara gå rakt, vänd dig inte om. Snälla, snälla. Och så vänder den sig om. Vi har inte lyckats göra ett skit på den här tiden. Nu kommer han igen. Han står där med sin freaking nyckel. Ja, vad kommer han säga den här gången då? Vad är det som är roligt? Att du inte kunde hitta mig, det är faktiskt ganska roligt. Där går Grandpa. Han går upp, okej. Gör att Granny också var där uppe. Så då kan ju vi gå runt här, träska runt. Nej, nej, tack. Nej, tack. Nej, tack. Kom igen, kom igen. Okej, okej. Jag vet vad som kommer hända nu. Kom igen, ta dem inte. Kom igen. Nej, tack. Nej, tack. Nej, tack. Snälla. Alltså, hide and see. Hur kan man vara så dum? Jag förstår inte en freaking skit. Kollar vi runt här? Oh, hon går i rag. What? Jag vet inte ens vad jag sa. Går i rag. Okej, gå ut här. Stäng dörren efter dig. Stäng dörren efter dig. Sådär. Okej, vad har vi här i? Vi har glassfusen, okej. Vi har ju faktiskt inte planerat vilken utgång vi ska använda. Nu ringde bebisen där. Då är det här våran tid att gå ut. Vi drar upp den här skiten. Skyll dig nu. Då får vi till safe spot. Kom igen, kom igen, kom igen. Okej, okay, precis där inne har vi shotgunnen. Dock har vi inte weapon keyn än. Då låter vi henne gå förbi. Och varför lyser de där i mörkret? Och där kommer du. Da freak. What? Da freak är det som är det just nu. Vet hon att vi är här? Da freak. Oh, där kommer grandpa med. Vad är det som händer? Gå förbi. Där ringer klockan. Betyder det att grandpa kommer lägga sig nu? Jag minns inte direkt. Förhoppningsvis så gör han det, för då kan vi ta hans nyckel och gå in i security roomet. Oh. Okej. Okay. Det var inte hans tid att sova. Det var inte hans lilla fina natt. Ja men, bra. Han har alltså ögon i sin bakhuvud. Ja men hörni, det här går väl luskigt bra. Vi har inte gjort någon progress överhuvudtaget. Okej, okay. Jag kommer bara skynda mig. Alltså jag säger det redan nu, folk som klarar den här skiten är helt sjuka i huvudet. Hur kan man klara det här? Jag har ingen aning hörni, allt jag kommer göra nu är att skynda mig upp. Skynda mig så fort jag kan och ska försöka gömma mig under sängen på övervåningen. Kom igen, du kan göra det här Martin, jag vet att Granny spawnar där uppe. Men du kan alltid hinna runt. Vi gjorde skiten! Okej, då borde Granny gå förbi här när som helst. Jag tycker att vi tittar där, nu har jag ytterdörren här lite för väl. Hon har nog alldeles för platt golv. Där går hon förbi med sitt fula jäkla visselträ. Gå förbi. Snälla, se mig inte. Snälla, knaka inte i golvet. Knaka inte i golvet. Gå runt här. Gå runt här. Gå runt här. Gå runt här. Gå in. Gå in. Okej, vad har vi här inne? Vi har helikopternyckeln. Jag vet inte om jag direkt går för den utgången direkt, men alltid bra att veta att den är där. Tycker att vi går ut härifrån. Och så ska jag försöka gömma mig bakom det här bordet. Åh, nu kommer grandpa. Kommer grandpa. Okej, nu då får vi väl hoppas på att Granny inte vänder sig om nu. För nu kommer jag gå runt här. Gömma mig här. Okej, så kommer jag upp med den här lådan. Så kommer jag kika väldigt fort. Ingenting. Okej, då vet vi det hörni. Låt ju också veta att Granny är här borta någonstans. Dock blir hon lockad ner till bebisen nu. Perfekt, då är det våran tid att skina. Då kan vi kika. Herre min gud. Okej, då får vi väl vänta här under ett litet tag då. Och så hoppas vi på att ingen kommer in här då. Och det verkar de heller inte göra. Då tycker jag att vi går ut härifrån. Och så öppnar vi här. Då har vi handwheelet. Då ska vi här i. Snälla vad standgun. Hej. Vad fick det där? Special keen. Da freak leder det där till. Jag minns inte den där överhuvudtaget. Jag antar att jag bara har dumt minne. Så går vi väl runt här. Och går runt där. Här har vi vardagsrummet. Här har vi vardagsrummet. Göm det bakom TV:n. Oh.
Vänta, vänta, vänta. Kom igen. Har vi? Oh, vi öppnar dörrarna! Så ja! Okej! Okay. Då löste vi det problemet då helt enkelt. Förhoppningsvis öppnade det där också dörrarna på andra sidan. I sådana fall så är vi golden. I sådana fall så är vi golden. Okej, okay, då hoppar vi ner här. Ner här. Dra igen den. Sådär. Och så får de inte komma in här helt enkelt då. Men! Hon gick in direkt! Vad är det för skit? Hon brukar aldrig göra det och så fort som jag inte är redo så gör hon det. Va? Okej, okay, sista dagen då. Det är skitbra hörni. Okej hörni, sista försöket. Det är dags. Kolla, det öppnades. Det öppnades. Snälla knaka inte. Knaka inte. Gör inte ett ljud. Är du jätte jättesnäll. Helikoptermanalen. Vi har hittat så otroligt många delar till helikopter nu alltså. Okej. Men du. Hörni, helt ärligt så tror inte jag att Extreme är sådär jättegjort för mig. Vad får vi för freaking dutse nu? Ja. Vi fick inte den där nya vi inte har sett den. Vi fick en gammal freaking skit. Jag vill inte se det. Jag vill inte se det. Jag kommer kolla bort det nu. Jag gör så här. Jo. Nej hörni, då har vi upptäckt att extreme mode verkligen inte är min specialitet. Jag antar att vi kör ett till försök på hard för att i alla fall göra den här episoden lite mer intressant. Så kan vi ju sätta på extra lås och darker mode för att göra det fortfarande lite svårare som i extreme mode. Och sådär, då får vi helt enkelt hoppas på att det går lite bättre den här gången eftersom vi kör på hard. Okej, vi börjar väl helt enkelt direkt då hörni, vi har ingen tid att slösa. Vi går runt här och kollar vi om vi har någonting här. Jag kan inte ens prata, vi har ingenting där. Så kollar vi där inne, där har vi heller ingenting som förväntat. Och så kollar vi här nere, har vi ens tejpen här, vi har inte ens tejpen där. Har vi special key där? Tack. Oh, det betyder att de där pelarna är här på extra locks med. Okej, nu har vi ännu ett mysterium att lösa. Fast vi har ju för sig redan typ löst det, för vi vet ju hur vi ska lösa det. Där var grandpa. Perfekta läget. Perfekta läget, kan vi undvika knake? Det kan vi. Nej, det kan vi inte alls. Nu kommer han. Nu kommer han. Va? Hur? Kom igen, kom igen. Oh my god, oh my god, där är sjuk. Där är sjuk. Där är sjuk. Hur gjorde vi det där? Hon var... Nej. Jag har verkligen ingen blekaste aning om hur vi lyckades överleva det där. Men det är verkligen ingenting jag hatar på. Jag hatar på hennes frisyr dock. Sätt hit den där. Gör det ljud. Gör det ljud. Kan hon höra sånt? Hon kan inte höra sånt. Hon är knäpp, hon är knäpp. Granny. Håll jag! Stäng din mun, stäng din mun. Här och nu, här och nu. Snälla golvet. Var snäll mot mig. Okej. Okay. Hemligheten att hålla sig mot katten. Varför springer någon av dem? Varför springer någon av dem? Kom igen, kom igen. Spring ner till nedervåningen. Ner till nedervåningen. Vi har inte checkat de här än tror jag. Va? Varför? Nej kolla, vi har inte gjort det. Hur knäpp får man vara? Men det där jäkla ansiktet, jag orkar inte. Okej, gå ner här. Och så kommer jag bara gömma mig lite för nu. Okej sådär, vad ska vi göra nu då? Jag antar att vi ska försöka ta oss upp till övervåningen. Så kan ju det faktiskt lättare sagt än gjort, men vad fan ska man göra hörni, det finns ingenting vi kan göra. Lite för nära. Okej, så crouchar vi upp från den här trappen. Och så kollar vi över. Och så kommer Granny. Så kommer Granny i full fart. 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 Nu kommer hon. Kolla runt. Där är hon. Tant! Och så lägger hon en freaking bear trap. Och så går jag rakt in i den. Alltså! Okej, kom igen då, skynda dig upp. Direkt, gå upp och göm dig under sängen. Du vet redan dina taktiker. Gå runt här, snälla. Okej, låt tandskrädet gå förbi. Sen går vi in här bakom och så ska vi se vad som ligger där. Det tycker jag att vi gör just denna sekund. Så där, väldigt fint, snälla gör inga ljud. Spelet är på vår sida idag, eller inte?
Sådär, okej, okay, och vi har crowbaren. Det är nog min favoritgrej som kan vara här. Då tycker jag att vi tar upp den, hörni. Och så går vi runt. Och så går vi ut till balkongen här borta. Och förhoppningsvis har vi ingen grandpa här. Snälla. Okej, okay, öppna den. Padlock in. Perfekt. Okej, okay, smyg runt. Jag vet att det knakar här någonstans med så. I see you. Han kommer. Kom igen, vart är han? Där är han, kom igen, skynda. Grandpa, jag tycker inte om dig. Slå honom med crowbaren i benet. Oh. Men vad fan, gå in här. Gå in här, kolla överallt. Kolla överallt. Ja. Ja, fanns det någonting här? Där fanns det ingenting. Ta ner den så vi vet vart crowbaren är. Öppna den, så. Och så antar jag att vi försöker locka ner dem där. Sådär, ja. Wow. Woho! Indiana Jones, huh? Indiana. Varför? Grandpa kan höra det där. Han kommer när som helst. Varifrån? I see you. Därifrån. Woho! Sådär ja, kom igen. Ta den direkt. Ta den. Men ta den. Snälla, snälla lägg dig ner. Lägg dig ner. Ladda den så att den ligger helt laddad och redo. Lägg den mitt på golvet så vi vet vart den är. Så att vi kan ha den lättåtkomlig. Ta upp den. Och så går vi upp och använder den här. Okej, okay, kom igen. Kom igen. What? Hur? Hur? Har vi öppnat den där? Har vi öppnat den? Det har vi inte gjort. Snälla. Okej, vi måste gå ut här. Men vad fasen? Jag hoppas så väl Granny. Tjena. Fina fötter. Okej, gå in Granny, snälla. Sväng. Men vad fasen slår grunden bärklart? Vänster, vänster, vänster. Ja då. Okej, gå runt. Knaka inte. Gör det där. Gör det. Gör det. Här och nu. Kom igen, spring, skynda dig, skynda dig. Kom igen, kom igen. Runt, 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 runt. Klättra. Ramla inte ner allt du gör nu. Okej, kolla runt här uppe, där har vi handwheelet. Där tycker jag att vi slänger ner här nu. Ner, ner. Granny. Hon heter Granny, inte Granny. Ner med skiten. Sådär ja. Och så slänger vi ner med den med. Rakt på Grannys huvud. Och så kollar vi där inne. Har vi någonting i de här här? Vi har weapon game. Släng ner de skiterna på Grannys huvud med. Det där var inte Grannys huvud. Och vi lyckades landa den sådär. Ner. Okej, har vi någonting i de översta lådorna? Det har vi definitivt inte. Och här inne har vi the pedestal. Då behöver vi tre delar av bilden där, så det kan vi inte göra någonting av än. Så jag antar att vi ska hoppa ner här snart, hörni. Inte direkt än dock. Jag vet inte varför jag går runt där och riskerar hela skiten. Men det gör jag, hörni. Jag tycker att vi slänger ner den med. Okej, spring, spring runt. Finessa henne. Finessa henne. Eller? Hon kanske inte vet vart vi är. Det gör hon det. Jag fastnar i stolen. Kan de inte putta in stolarna lite mer in i bordet så att jag kan inte ens prata. De har verkligen planerat hela huset så att jag ska dö. Jag kan inte prata, what the fuck. Jag hoppar in i dag 3 helt enkelt. Dock har vi faktiskt gjort lite mer i det här försöket än i extreme-försöket, vilket är positivt. Dock går det fortfarande faktiskt inte sådär superduper bra, men vad ska man göra? Runt här, smyg runt, håll dig mot kanterna, då kommer det inte knaka. Och det är ju precis vad jag ska knaka. 15 gånger. Då gömmer vi väl oss här då, och så kommer Granny springa förbi här, och då kommer vi skynda oss upp till övervåningen. Kom igen då Granny. Där kommer Grandpa. Känner du på dig, dock är du ingen jag vill mocka med, heter det. Okej, okay, gå ut, bara sådär. Bara sådär, från ingenstans. Hej! Jag spottar över hela bordet. Jag spottar över hela bordet. Där låg stangen än. Ah, boom. Boom! Boom! Oh. Where are you? Det finns en möjlighet vart jag kan vara. Du borde veta. Okej, okay, kolla här i. Hallå? Granny, stanna här. Det är inte roligt. Inte roligt överhuvudtaget. Var går hon? Snälla gå rakt. Hon svängde höger. Piece of a picture. Tack för den. Nej. Hon gick åt det hållet jag ville. Det här är vår möjlighet att ta oss upp till security roomet igen. Snälla. Det här gör det inte alls. Det gör det inte alls. Det gör det freaking inte alls. Kom igen. Ner här, runt här, in och göm dig i skåpet här. Snälla. Det är öppet och allt. Åh, det här är ju helt omöjligt. Wow. Handikapiterade mitt huvud så att det ramlade rakt ner i skåpet. Det här är inte min granny idag, hörni. Ettårsjubileumet var inte min granny idag, hörni. Episod 11 var inte mitt turnummer. I see you. Han är precis där. Kolla inte bakom dig. Oh. Jag sitter fast. Okej, gå upp då, grandpa. Jag kan se ditt...
Han vände håll mitt i trappen. Okej. Ha. Han bara gick runt lite lugnt sådär och bara slog mig rakt i huvudet. Jag förstår dig, jag förstår dig. Och i sista försöket överhuvudtaget nu, skynda dig upp och gömmer dig under sängen som är här uppe. I rummet, i sovrummet, på övervåningen, du vet redan. Så, va? Jag kan inte gömma mig. Jo, där. What the freak? Då är det bara tid att gå. Då är det bara tid att gå. Där vi weapon keyn. Tack för den. Då går vi runt. Det knakar i golvet. Hur dåligt som helst. Där blir glasfusen. Inte vad vi behöver. Vad jag kommer göra nu dock är att hoppa ner. Gå runt. Ducka här under. Och ta fräscha sortgunnen. There we go. Okej. Okay. Hide and seek. Inte direkt granny dock. Någonting jag vill ha nu det är revansch. Kom igen. Kom igen då gör lite ljud. Putta ner den. Då kommer de komma hit. Eller i alla fall granny. Och när grandpa hör att granny har blivit skjuten. Då kommer ju han hit. Skjut vi han med. Kom igen då. Jag har någon gå här borta faktiskt. Jag antar att. Det är granny. Tjena på dig. Och det har kommit och grandpa hör. Han borde komma springandes när som helst. Jag vet inte från vilket håll dock. Kom igen, kom igen. Vart ifrån? Jag tror att den kommer där. Ja, det gör han. Perfekt är ni okej. Båda är borta. Det här är vår perfekta tid att skina. Vi måste skynda oss och leta i köket. 100%. Okej. Det är bra att vi gör det nu. För att om vi hade gjort det annars. Då hade vi nog blivit döda. Okej, skynda dig nu. Skynda dig nu. Kolla runt i hela köket. Snälla. Det kan finnas bensin här från vad jag vet. Det är alltid bra att checka. Nej. Okej, checka där i dock. Wrenchen. Okej, då tar vi upp dem där. Drar vi helikoptermanualen hörni, varför inte, tack för den. Men hörni, vad jag kommer göra nu är att jag kommer skjuta båda två. Sen kommer jag gå och så kommer jag använda crowbaren på förhoppningsvis båda lådorna om vi har tid. Där, rakt på knäna. Ramla ner granny, sådär ja, sådär ja. Där fick jag hon. Hon lever. Hon lever. Kom igen då granny, gör lite ljud sådär ja. Det kan grandpa höra. Då kommer han komma springandes. Kom igen då grandpa, borta. Ha. Härligt. Härligt. Oh my god. Snälla nu är jag i alla fall. Nej. Har jag hatar det här. Nej. Jaha, det där gick ju inte så där jättebra i den här episoden hörni. Så där kan det väl gå dock. Alltså hörni, förlåt om det inte hände så där jättemycket i den här episoden som är så där nytt. Dock vill jag bara testa liksom extreme mode. Och det visade ju sig att det verkligen inte var mitt typ av spel. Och så testade vi också hard och det gick också skit. Det här är inte min lyckodag hörni. Dock var det ju faktiskt ett års jubileum på det här spelet idag hörni. Och jag kände att vi var tvungna att liksom fira den traditionen. Och det var precis vad vi gjorde här idag. Och jag menade att alla episoder behöver ju inte gå sådär jättebra. Och det här är ett perfekt exempel på just det. Men okej, en applåd till granny just nu hörni. Hon lyckades besegra mig 3 gånger i rad. Du och grandpa alltså. Nej, nu händer det, nu händer det. Okej, ni så summa summarum av den här episoden. Extreme mode var så otroligt mycket svårare än vad jag trodde. Jag menar, vi kanske kan ge oss på det i framtiden någon gång igen. Men för nu så tycker jag att vi backar ifrån det hörni. Jag är inte riktigt redo än. Men okej, om ni vill se mer av det här spelet, då vet ni vad ni ska göra. Men okej, det var allt för den här videon. Jag och Rockström har kört lite mer Granny Chapter 2. Om ni gillar den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Så hörni, tack om ni kollar på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi hörni. Shalom.